Om jag? Menar du? Ett. Nej. Jo! Fast du får nog klippa det. Har du bara klart? Du skulle ju simma bort dit va? Jaha, jag lovar alltså, jag skulle fan drunkna. Vi måste doppa oss en gång till, han måste ta kort. Nej. Joho, vi ska bada mer. Nej, för fan, jag dissar. Nej, hur fan stänger man av? Martin! Jag dissar. Men en gång till! Jag vet inte om man stänger av. Måste doppa. Nej, samma knapp!